Jag är säker på att Luke inte var där när det sprängdes. Det var han inte. Jag kan känna det. Du älskar honom. Eller hur? Ja. Okej. Det är lugnt. Din bitch. Jag antar att... jag tolkade dina signaler fel. Jag älskar dig. Yeah, daddy. Inte älskar på det sättet. Han är min bror. Du vet nog vad vi gjorde. Jag tror fan jag vill spy. Jag var pappan!